Hej och välkommen till oss på Contura. Jag heter Patrik och är mysexpert. Idag så ska vi ta och byta ett sidoljus på en Contura kamin. I det här fallet så är det en Contura 500 Style. Då börjar vi med att vi ska ta ut värmekuliten. Och då gör vi så här. Vi öppnar luckan. Låser luckan i serviceläge. Den här modellen har ju en tryckknapp här. Vi sa att man trycker ner hela armen. Nu ska vi plocka ut de här värmekulitplattorna som är här. Då är nästa moment att lyfta ur gjutjärnsbotten och vi måste börja med rostertallriken. Så vi vinklar ur den så här. Då måste vi vara rädda om den här pinnen så vi inte knäcker den. Så vi kommer lyfta ut gjutjärnsbotten så här snett. Så här. Nu när botten är borta, då fortsätter vi och då ska jag demontera det här sidoglaset. Och då sitter det med 3 bläck som är fastskruvade. Vi har ett där, ett här fram och ett under. En på vardera sida och en under. Då tar vi bort dem. Nu har jag plockat fram glaset och tätningslisten och bläcken för att montera. Men kom ihåg, först tvätta händerna. Då börjar vi med att förmontera 2 bläcken. Sen lyfter jag glaset på plats. Kom ihåg, den här listen ska vara utåt och helst då inga fingeravtryck här. Jag drar åt bläcken lite ytterligare. Och monterar det sista bläcket. Så, nu är glaset på plats. Ska vi montera tillbaka de andra delarna. Tallriken. Ska pinnen i det spåret. Att den funkar. Så. Och då ska vi sätta tillbaka värmekuliten. Och tänk på att göra det i omvänd ordning. Så, då var sidoglaset på plats. Vi tackar för den här gången. Tack!